Hur är det att jobba med Roy? Som allting, det går väl upp och ner. Vad ger han för, som regissör, vad ger han för instruktioner till er som skådisar? Bra. En uppmuntrande. Det blir många övningstagningar, vad man kan kalla det för. Repetera mycket. Ja, sen kanske det, när man kan repetera det i någon månad, helt plötsligt bara sitter den där. Ja. Då blir han glad. Så han dansar, tror jag. Så han sambadansar. Han gör det? Han blir så glad. Inte alltid, men jag tycker han har gjort en, ja, wow. Då märker ni att då ser man att han, du vet, man, kan man gå hem snart. Vad skönt. Vad tycker du själv om filmen? Det är svårt att själv avgöra. Det är därför vi har med kritikerna. Ja, precis. Och vi gillar ju den. Så att, jag gillar ju att göra filmen och det är klart, den har väl någonting. Mm. Det är nog på sig vilken publik man vänder sig till. Vad ser du på, vilka filmer ser du på annars som du får välja? När jag du går är på väl en science fiction-fan. Säg någon. Oh, jag älskar I stjärnornas krig. Ja. De gamla och nya. Ja, de är från, ja. De gamla var ju roliga för de hade inte den här tekniken va, som de har idag. Jag tycker gamla filmer, de ska vara gamla och hålla på att förnyas. Blir du igenkänd hemma så? Tror du att det kommer bli det för filmen? Vi hade en kort roll i förra filmen, så den här har en av huvudrollerna. Mm. Det blir annorlunda. Ja. Så du får förbereda dig på att skriva autografer? Och... ja, det här har varit det ofta så många unga tjejer som vill att man kan stå bredvid dem och ska ta bilder och blabla. Och, där. Och några killar också. Ja. Det får man ju ta när man är en stjärna. Jag är 65 år. Ja.